Människobarnen. Här är Nils Holgersson och Mårten Gåskarl. Och nu ska vi fortsätta att höra hur det går för honom på hans resa till Lappland. Bondgården, torsdag den 24 mars. Just i de dagarna så tilldrog det sig i Skåne en händelse som blev mycket omtalad. Och till och med kom i tidningarna. Men som många hade trott var en dikt, därför att de inte har varit i stånd att förklara den. Det förhöll sig nämligen så att en ekorrhona hade blivit fångad i ett tasselsnår som växte på stranden av Vombsjön och buren till en bondgård som fanns i närheten. Alla människor i bondgården, både unga och gamla, blev glada åt det lilla vackra djuret med den stora svansen, de kloka nyfikna ögonen och de små nätta fötterna. De ämnade hela sommaren fröjda sig åt att se på dess viga rörelser, dess behändiga sätt att skala nötter och dess lustiga lek. De gjorde genast i ordning åt det en gammal ekorrbur som bestod av ett litet grönmålat hus och ett ståltrådshjul. Det lilla huset som hade både dörr och fönster skulle ekorrhonan använda till matrum och sängkammare. Därför lade de dit en bädd av löv och satte in en skål mjölk och några nötter. Ståltrådshjulet däremot skulle hon ha till lekstuga, där hon kunde springa och klättra och svinga runt. Människorna tyckte att de hade ställt det mycket bra för ekorrhonan och förvånade sig över att hon inte såg ut att trivas. Istället satt hon bedrövad och vresig i ett hörn utav sin kammare, och stund efter annan gav hon till ett skarpt klagoskrik. Hon rörde inte vid maten och hon svängde inte om djuret en enda gång. Det beror nog på att hon är rädd, sa människorna i bondgården. Imorgon när hon känner sig hemmastad kommer hon både att äta och leka. Emellertid hände det sig så att kvinnorna i bondgården höll på att rösta till gille, en fest. Och just den dagen då ekorrhonan hade blivit fångad sysslade de med storbak. Och antingen hade de haft otur med att degarna inte hade velat jäsa, eller också var de väl senfärdiga av sig, för de måste arbeta länge efter sedan det hade blivit mörkt. Det rådde naturligtvis mycket iver och brådska i köket, och där var det nog ingen som gav sig tid att undra på hur ekorrhonan hade det. Men det fanns en gammal mor i huset som var för ålderstigen för att vara med om baket. Det begrep hon själv, men hon tyckte i alla fall inte om att stå utanför det hela. Hon kände sig bedrövad och för den skull gick hon inte och la sig, utan satte sig vid fönstret i dagligstugan och såg ut. I köket hade de för värmens skull ställt upp dörren, och genom den strömmade ett klart ljussken ut på gården. Det var en kringbyggd gård och den var väl upplyst. Så väl upplyst att gumman kunde se sprickor och hål i rappningen på väggen mitt emot. Hon såg också ekorrburen som hängde just där ljusskenet föll allra klarast. Och hon märkte hur ekorrhonan hela natten sprang från sin kammare ut i hjulet och från hjulet in i sin kammare utan att vila ett ögonblick. Hon tyckte att det var en besynnerlig ofrid över djuret, men hon tänkte förstås att det var det skarpa ljusskenet som höll det vaket. Mellan kostallet och häststallet fanns det i den här gården en bred täckt inkörsport, och den låg så till att också den blev upplyst. Och när det hade lidit framåt natten en stund, såg gamla mor att ur portvalvet kom sakta och försiktigt smygande in på gården en liten parvel som inte var mer än en tvärhand hög, men gick i träskor och skinnbyxor som en annan arbetskar. Gamla mor förstod genast att det var tomten, och hon blev inte det minsta rädd. Hon hade alltid hört att han höll till där på stället,
fast hon aldrig förr hade sett honom. Och en tomte förde ju lycka med sig, var han visade sig. Så snart som tomten hade kommit in på den stensatta gården sprang han rakt fram till ekorrburen. Och som den hängde så högt att han inte kunde nå upp till den gick han till redskapsskjulet efter ett spö. Reste det mot buren och svingade sig upp på samma sätt som en sjöman äntrar upp för ett tåg, ett rep. När han var kommen till buren ruskade han i det lilla gröna husets dörr, som om han hade velat öppna den. Men gamla mor satt lugnt, för hon visste att barnen hade satt hänglås för dörren av fruktan för att granngårdspojkarna skulle försöka stjäla bort ekorren. Gumman såg att när tomten inte kunde få upp dörren kom ekorrhonan ut i ståltrådshjulet. Där hade hon och tomten en lång överläggning med varann. Och när tomten hade hört allt vad det fångna djuret hade att säga honom åkte han ut för spöet ner till marken och sprang ut genom gårdsporten. Gumman trodde inte att hon skulle få se något mer av tomten den natten. Men hon dröjde i alla fall kvar vid fönstret. När en stund hade gått kom han tillbaka. Han hade så bråttom att hon tyckte fötterna knappt rörde vid marken och fram till ekorrburen skyndade han. Gumman såg honom tydligt med sina långsynta ögon och hon såg till och med att han bar något i händerna. Men vad det var kunde hon inte begripa. Det som han bar i vänstra handen la han ner på stenläggningen. Men det som han höll i det högra tog han med sig upp till buren. Här sparkade han med träskon till det lilla fönstret så att rutan krossades och stack det som han höll i handen in till ekorrhonan. Därpå åkte han ner igen, tog det som han hade lagt på marken och klättrade upp till buren också med det här. Och strax därpå rusade han bort. Än en gång med sån hast att gumman knappt kunde följa honom i ögonen. Men nu var det gamla mor som inte längre satt stilla i stugan utan helt sakta gick ut på gårdsplanen och ställde sig i skuggan av pumpen för att invänta tomten. Och en till var det också som också hade märkt honom och blivit nyfiken. Det var stugkatten. Han kom sakta smygande och stannade vid väggen just ett par steg utanför den klaraste ljusstrimman. De stod och väntade både länge och väl i den kalla marsnatten och gumman började fundera på att gå in igen när hon hörde slammen mot stenläggningen och såg att den lilla parven till tomte kom traskande än en gång. Liksom förut bar han en börda i båda händerna och det som han bar på pep och sprattlade. Och nu gick det upp ett ljus för gamla mor. Hon förstod att tomten hade sprungit bort till nöthagen och hämtat ekorrhonans ungar och att han bar dem till henne för att de inte skulle svälta ihjäl. Gamla mor stod stilla för att inte störa. Och det såg heller inte ut som om tomten skulle ha märkt henne. Han skulle just lägga ner den ena ungen på marken för att kunna svinga sig upp till buren med den andra. När han fick se stugkattens gröna ögon gnistra tätt bredvid honom. Han blev stående helt rådlös med en unge i vardera handen. Han vände sig runt, såg sig om åt alla håll och blev nu varse gamla mor. Då besinnade han sig inte längre utan gick fram och sträckte den ena ekorrungen upp till henne. Och gamla mor ville inte visa sig ovärdig förtroendet utan hon böjde sig ner och tog emot ekorrungen och stod och höll den ända tills tomten hade svingat sig upp till buren med den andra och kom och hämtade dem som han hade anförtrott henne. Nästa morgon när folket i bondgården samlades till frukosten var det omöjligt för gumman att låta bli att berätta vad hon hade sett förra natten. Ja, allihop skrattade förstås åt henne och sa att hon bara hade drömt. Inte fanns det några ekorrungar så här tidigt på året. Men hon var säker på sin sak och bad att de skulle se efter ekorrburen och det gjorde de.
Och där, på lövbädden i kammaren, låg fyra små halvnakna och halvblinda ungar som var åtminstone ett par dagar gamla. När far själv i gården såg ungarna sa han: "Det må vara hur det vill med detta, men visst är det att vi här i gården har burit oss åt så att vi får skämmas för både djur och människor." Och därmed plockade han ut ekorrhonan och alla ungarna ur buren och la dem i gamla mors förkläde. "Gå du ut i nöthagen med dem", sa han, "och låt dem få sin frihet tillbaka." Denna händelse var det som blev så mycket omtalad och till och med kom i tidningarna. Men som de flesta inte ville sätta tro till, därför att de inte kunde förklara hur något sånt hade kunnat hända. Det är ni. Nu var Nils Holgersson ute på äventyr igen och hjälpte folket.